Varmt välkomna till Sportbladet Allsvenska. Den allsvenska podden 2.0 som jag väljer att kalla den. Bra innehåll ska bli ännu bättre när vi intensifierar vår bevakning av Allsvenskan inför premiären. Sportbladet Allsvenskan kommer ut 3 gånger i veckan med profiler från Sportbladet naturligtvis, även externa gäster och en hel del annat. Jag vänder mig mot min panel. Malin Wahlberg, stjärnreporter. Daniel Kristoffersson, Sillinestor. Ja, får man säga, va? Ja, ja. Per Boman, vi snackade om kossör innan, men krönikör och expert. Räcker det bra? Ja, det låter väl lite bättre. Kossör är ett mycket bättre ord. Och reporter också, får man väl säga. Hur är läget? Det är bra, det är bra. Eller så här, jag kan gå in med lite så härlig negativ energi i podden eftersom det ska ju vara högt och lågt på något sätt. Och det, jag tänkte på en sak som har stört mig mycket i helgen då. Det är ju att vi har ju släppt en ny allsvensk bibel, vilket ju är, tycker jag, en stor höjdpunkt på den allsvenska säsongen när den kom ut. Men i dem är ju mycket spelarbetyg. Och de är ju väldigt, väldigt viktiga för mig. Alltså, och för många av oss. Att det är ju liksom, jag har ju inga barn själv, men om jag hade haft barn så hade de varit ungefär lika viktiga, kan man säga. Och nu är det så att tyvärr har det blivit ett litet fel som jag tycker man ska uppmärksamma i Malmö FFs lag. Generellt sett så har vi en liten grupp som går igenom betygen och reviderar och fixar till. Men det blev fel i kommunikationen kring just Malmö FF. Och det tycker jag man måste ta upp. Och det är några betyg som är fel som jag vill berätta för läsarna så de tror att vi är dumma huvudet helt enkelt. Bomans försvarstal. Varsågod. Ja, precis. Det är Sebastian Anasi fick 4+. Han skulle såklart ha 5+. Och det gäller även Gabriel Busanello som fick 4+. Han skulle ha 5+. Och det gäller Derek Cornelius. Han fick 4+. Han skulle ha haft 5+. Och det gäller även Johan Dahlin. Han fick 4+, men han skulle ha haft 5+. För detaljer är viktiga och plusbetyg är viktiga. Så jag vill ha det sagt för historieböckerna helt enkelt. Nu är det sagt för historieböckerna. Har ni andra legat sömlösa också? Nej, men jag såg ju det här på sociala medier. Du är ju inte ute på Twitter, Boman. Men jag såg det här när vår kollega Jonathan Peneiro la ut det här och skulle göra någon form av rättning där på Twitter. Och då visste jag hur dåligt du skulle må över det här. Att det hade blivit fel. Så att, jag våndades lite för dig också där. Att jag visste hur du skulle ta det här. Men nu är jag rättad, så nu är det väl lugnt. Det finns viktigare saker i det här livet än betyg. Vi lämnar det negativa bakom oss och blickar framåt. Malin, vad ser du mest fram emot med Allsvenskan 2024? Oj, bra fråga. Alltså, nu ser man ju bara fram emot att det ska dra igång. För nu har man ju ändå haft några månader här då det har liksom varit mycket snack fram och tillbaka. Så att, nu ska det mest bli kul att premiär i helgen. Det är premiär i helgen, bara ett par dagar kvar. Disco, vad har du i spåkulan? Ja, men alltså just nu har det varit hektiskt gällande silly season här och det är några övergångar kvar. Men sen vill man ju se om Malmö bara ska jogga hem det här med tanke på hur bra trupp de har. Vi har pratat om det här mycket. Och så vill man ju framförallt se vilka som kan utmana Malmö. Där har ju Djurgården segrat upp som en ganska fin utmanare. AIK känns också hyfsat stabila. Kan Elfsborg bli lika bra som i fjol? Vad händer med Göteborg? IFK Norrköping? Det finns många frågetecken och det finns många liksom, nykomlingar som kan överraska också. Där kändes det som det har ju alltså förra året kände man ju ungefär vilka som skulle åka ur, men nu finns det liksom ingen slag på så känns det som. Det känns som ja, men Gais och Västerås och de här kan ju lika gärna komma i mitten eller blir hyfsat stabila som åka ur, så att ovisst. Vi ska titta till tabelltipset lite senare. Först premiäromgången då, påskhelg, lördag, IFK Norrköping, Malmö FF. Ganska het. Är någon av er på plats? Ja, jag är på plats på den matchen. Sen är det lite andra härliga matcher där Gais gör återtåg i Allsvenskan igen efter ett par års frånvaro. Känns ju spännande. Hammarby möter Kalmar FF, Häcken, Mjällby. Och sen har vi ju 4 matcher på måndagen. IFK Göteborg, Djurgården naturligtvis. En av höjdpunkterna där, även AIK Elfsborg bland de stora lagen som vi tippar i toppen. Ja, vad känner ni när ni ser det där? Men det är många spännande matcher. Det är ju väldigt mycket som man är nyfiken på. Norrköping, Malmö såklart. Bayern har ju liksom lite osäkerhet där. Det ska bli kul att se. AIK också som Disco var inne på har ju sett bra ut. Djurgården, Blåvitt som du väl också ska på, Boman. Det blir ju en väldigt intressant match. Men Norrköping, Malmö spelade ju. Jag var ju på den i kuppen här. Då kändes det som att Malmö bara... Norrköping gjorde ju 1-0 där via ett slumpmål. Sen körde ju Malmö över dem rätt stort. Och det känns som att om det ska vara så, då kommer Malmö vinna rätt enkelt här också. Men det känns ju som de är lite revanschsugna där i IFK Norrköping med tanke på att de gjorde det hyfsat bra ändå i typ en kvart. Kan de spela så
hela matchen så kan de ju ge Malmö en bättre match än vad de gjorde där, tror jag. Sen är det ju, man ser ju att det är väldigt svårt att möta det här Malmö nu, med tanke på dels har de säkert, Rydström har ju satt den här liksom träningskulturen där de har tränat hårdare och mycket bättre. Så man ser att spelarna är väldigt löpstarka, de är, har bättre fysik än tidigare och liksom mar ner motståndet. Och, har väl olika sätt att spela beroende på vilka de ställer på banan också. Och har ju liksom anfallsalternativ i Kiese Thelin och Botheim, och det är liksom överflöd av offensiva spelare. Så att, nej, men ett litet revanschuget Norrköping med en Alm som kanske har lärt sig lite om Malmö nu och kanske kan i alla fall göra det bättre än vad man gjorde senast. Mm. Vi ska prata lite Silly. Vi börjar med dig då, Silly Neston. Några sista minuten, liksom övergångar i rörelse? Ja, men det kommer det bli. Hammarby har ju liksom sålt Mikkelsen nu. De betalar 12 miljoner för honom när de köpte honom från Tromsö. Det var lite bonusar där också, så att totala var väl 15 eller 18. Men grejen var att de här bonuserna slog aldrig in. Så att de 12 miljoner liksom la de på honom. Nu sålde de han för... Ja, men jag tror väl att de första betalningen är på typ 20 eller något sånt där, och sen kan det stiga upp till 30 om det skulle gå bra för honom i Bodø Glimt då. Men de ska återinvestera de pengarna. Sebastian Jarl i Kristiansund är mittback, en norsk mittback som de har identifierat i, som de har som första val. Där är det också lite grann hur mycket de kan tänkas lägga. Kristiansund har ju nobbat bud från Tromsö tidigare. De vill ha ungefär 6-7 miljoner kommer att sälja för, hans kontrakt utgående, men det är ju väldigt nära premiär också i Norge, så att det är klart spelare blir dyrare då. Så att, men Sebastian Jarl jobbar Hammarby på. Djurgården har ju i princip klart med Tokmak under göjen också från Ferencvaros. Han kommer här i dagarna. De lånar ut Felix Vaat i Lilleström. Vad är det mer som är på gång? Jo, men Magnus Eriksson, då, där har ju skrivit, jag tror Fotboll Direkt det var som skrev om att Värnamo var intresserade. Där har ju de presenterat kontraktsförslag för honom, skräddad syrroll. Han skulle vara liksom en rutinerad spelare där som skulle få spela varje match. Han skulle liksom ta hand om de här unga spelarna. Och jag gissar väl att det handlar lite om att han ska flytta till Värnamo. Då, med känns ju inte jätteaktuellt. Han har ju liksom köpt ett nytt hus eller byggt ett nytt hus ute på Ekerö, tror jag. Så det handlar väl snarare om att han ska pendla och hur de löser det där. Liksom. Men han överväger väl det också, men jag tror väl in i det sista att han är värdig att stanna i Djurgården, även fast jag inte har koll på de sista detaljerna. Men att de har liksom erbjuder honom ett skräddarsytt upplägg, det vet jag i alla fall. Sen får vi se om man tackar ja eller inte. Men jag har svårt att säga. Jag tror det mer lockar att vara med Djurgården. Det är möjligt att han ser det fram till sommaren att han inte spelar någonting. Då kanske han tittar på alternativ och sådär. Men jag tror han ger i alla fall en vår i Djurgården. Tror jag i alla fall. Mm. Han känns inte som den typen spelare som liksom vill komma in och kanske inte träna alla träningar, åka ner och inte kunna vara med liksom 100%. Då ska man vara väldigt, väldigt bra också om man ska kunna ha den rollen. Mm. Ja, det är ju typ, för det måste vara 4 timmars pendling eller någonting till. Men det vill han väl inte att han skulle ha pendlat dag för dag. Nej. Det är mer liksom veckopendlar. Ja, men typ 8 timmar. Och hur löser man där liksom? 8 timmar varje. men det är ju ganska många intressanta... Hinner aldrig träna, man åker bilen fram och tillbaka. Men det är ganska många intressanta grejer du nämner, Disco. Det är klart att Mikkelsen-affären är ju onekligen väldigt intressant. Mm. Alltså, det är ju så att Hellberg la ändå ner väldigt stor energi på att ge han en extremt viktig roll i det här laget. Och att framförallt på försäsongen, kanske inte lika mycket i cupspelet för det var lite skador och så, men framförallt på försäsongen satsade Stenom på att det var han jag menar ska bygga offensiven kring. Till och med förändrar ju Besaras position. Och jag vet att på sätt och vis är det ju också Hellbergs förtjänst att de får så mycket betalt för. För det han visade mot Bodø Glimt och det han visade på försäsongsmatcherna gör att priset gick upp. Mm. Men det måste vara oerhört tungt som tränare att lägga all den energin och på att trycka in en spelare i laget och prata så gott med honom, ha alla de här samtalen och sen då förlorar han en vecka inför seriestart. Sen vet jag att på många sätt så hjälper det Bayern för Besara att få spela i sin naturroll och så vidare och så vidare, och man får in pengar för att skaffa en defensiv mittfältare och så, men det är ju långt från optimalt. Alltså jag måste säga att det långsiktiga strategiska Hammarby börjar ju plötsligt liksom hantera saker väldigt kortsiktigt liksom. Nej, men jag kommer ihåg, du har pratat om det i Marbella ju, att du hade varit där innan mig och jag kom ner, då hade du sett Hammarby då, och då sa du liksom, då kommer han använda Besara som en sexa, vilket vi tyckte var så här, okej, är det liksom hans bästa position, han har gjort så mycket poäng och sådär, och är han den duellspelaren som kan vinna liksom närkamp och sådär, som Lorit Sadiko var i Hammarby, och det
var ju inte, så jag tror man tänkte om där också. Sen kanske man såg också på slutet att Mikkelsen, visserligen har ju bra mot Bodø Glimt, vilket kanske blev jackpot nu med tanke på att de tog han. Sen är det en annan dimension där också som vi pratade om tidigare. De värvade ju chefscouten från Tromsö som, till Bodø Glimt, och han var ju med och tog fram Mikkelsen, så det har ju också stor del i det. Men jag menar bara att han var ju inte sådär superbra på slutet, och jag menar, Hammarby kanske kände också att, ja men okej, han kommer bli bra, men kanske inte så bra som vi trodde. Då är det bättre om vi får de här pengarna och tjäna flera miljoner som de gjorde med Veton och Berisha. Nu tjänar man kanske lite ännu mer på Mikkelsen då, men jag tror ändå man gjorde rätt till slut. För det, jag tror de har sett också att man behöver stärka upp defensiven. Framförallt så vet jag att Kim Hellberg vill ha mer offensiva ytterbackar. Så att jag tror att de kommer värva en mittback där Sebastian Jarl är första valet. Får se om de lyckas lösa honom, annars har de en del andra alternativ också. Och så tar de in en offensiv ytterback till. Så jag tror att de... Finns ersättaren redan klar i truppen således, eller? Nej, det tror jag väl inte. Vem vill man ha in? Har du pratat någonting? Nej, ytterback har jag inget namn på där. Men Sebastian Jarl är ju den de vill ha in i Kristiansund som de går för. Mikkelsen kanske inte riktigt det fjolåret man hade sett framför sig. Vem skulle du se som ersättare där, möjligtvis? Ja, men det blir väl då att Besara får flytta upp lite igen, för han tog väl lite hans roll nu på försäsongen. Så den känns ju som naturligt. Det är väl inte där de kommer ersätta, utan det är väl längre bak i planen. Ja, de har ju också liksom Rafferty som kan spela där. De har ju offensivt har de Djukanovic, Erabi, Gül. Det finns hur många som helst som kan liksom spela in offensiva positioner och kan spela både centralt och som ytter. Så att där behöver de ju liksom inte hitta en roll. De kommer ju inte, det har de sagt själva, de kommer inte hitta en rak ersättare till Mikkelsen. Det är ju mer, de stärker upp det defensiva istället. Jag menar, Kurtulus kom tillbaka nu, är friskförklarad och kör för fullt nu. Ja, men han kommer inte vara som bäst, han kommer ju vara som bäst om en månad kanske eller något sånt där. Han måste ha mer tid, han har ju inte haft någon försång alls. Så att det är klart att mittback är dunderpris. Men det blir ingen defensiv mittfältare? Ja, men de har väl kollat på det också, men som jag fattar det som, mittback och ytterback är prio. Sen vet man ju inte hur det går i slutet här, de sista, då kanske tar in en defensiv mittfältare också, men där har de ju också hyfsat bra täckning. Där man skulle behöva är ju någon sån som Lorit Sadiko som kan gå in och köra lite hårt och vinna boll och dueller och sådär. Det känns ju inte riktigt som de har någon sån spelare där. Nej, men jag noterade ju att konkurrenterna i Expressen skrev att de var intresserade av Wendersson. Ja. Och nu, alltså det tycker jag, för mig är det förbluffande att man nu börjar, om det är så att de börjar buda på honom nu i det här läget. Jag menar, Hellberg har ju mer eller mindre öppet flöttat. De vänder sen i, ja, vi gjorde ett program med han i december, tror jag det var, ett långt program med Hellberg. Jag och Simon Bangs hade pratat med honom, och då sa Kim att om man fick välja en spelare och flytta till Bayern så var det Wendersson, och han har liksom antytt det ganska många gånger. Så om det är så att de nu börjar liksom... Jag tror att det här är liksom som det hände kanske en månad tillbaka i tiden när man kollade på honom. Jag tror inte att det här liksom var någonting som nu kommer att ske i slutskedet. För det ryktades om att Wendersson hade varit på Årsta för typ en månad sedan. Det kallade du upp. Det sa de att det har han inte varit liksom. Men sen att de har försökt bjuda fram och tillbaka. Sen tror jag det är känsligt också för Kim Hellberg att ta liksom för många från Värnamo också. Det finns säkert någon gentleman's agreement om men det brukar ju göra det. Men ska man inte liksom brandskatta dem med tanke på att kolla vilka nyckelspelare de har tappat, liksom Victor Eriksson och som har gått, Oskar Johansson. Ja, precis. Så att, jag tror det var en jobbig affär att genomföra i så fall. Boman, då ser du några så här tydliga spelartyper som saknas i övriga lag då? Kanske inte Hammarby eller Malmö som känns ganska kompletta. Är det några spelare du känner så här, de skulle behöva värva person X? Ja, men om vi ska gå lite bredare i allsvenskan så IFK Värnamo, just som vi nämnde nu, de har ju stora problem på sin mittbacksida till exempel. De har ju Grostani skadad, Eriksson stack till Minnesota, va? Och de har kört Wendersson som till och med som mittback i vissa matcher där, vilket i cupen, vilket känns ju skevt liksom när han är så pass bra som sexa. Så att Värnamo behöver mittbackar, det kan jag säga. Malin? Alla vill väl ha nio, höll jag på att säga. Kanske inte riktigt alla, inte Malmö och AIK har väl sin också. Men det är väl blåvitt, det är väl lite fråga vem som ska spela nio till exempel. Om Paulus Abraham ska göra det nu när han kom in, det är väl kanske inte hans bästa. Så det skulle väl säga då, kanske. Sen vet att Häcken kollar på en mittback också och kan ta in. De vill ha lite mer yngre profil, kanske inte sån här mer rutinerad, men kanske 24-25 år. Och där har de ett antal uppslag. Martin Eriksson har inte bestämt sig än om de kommer göra någonting med mittbackssidan här i fönstret, men de har ett par uppslag som de funderar över och ta in. Så att den mittback är det som är aktuellt för Häcken om de tar in något mer. De värvningar som har gjorts då, vilka tycker ni sticker ut? Disko, vi ska summera fönstret lite senare i veckan, så du får hållas på halster ett tag.
Ja, nej, men det finns ju oerhört många. Jag håller på med den sån ständigt evighetsprojekt då, som är uppdaterad hela tiden med de bästa så att säga, nyförvärven i Allsvenskan. Och jag håller på att uppdatera och byta positioner fram och tillbaka. Jag tror att jag har 50-60 namn. Du är världens mest initierade. Ja, om du inte har läst den så måste du gå in och läsa den. Det finns kanske inget mer gediget än Bomans allsvenska tips och Bomans bästa värvningar. Det får ni inte missa. Det var Disco som sa det, inte jag då. Så att, ja, det är som, men där, i alla fall, jag håller på med det nu. Och det pågår, vi kommer in folk hela tiden. Så att, det är klart att det var ju många som var lite tveksamma till Stryger Larsen till en början. Man menar, tycker att Malmö borde satsa lite yngre på försäljningsbara spelare. Jag tycker kanske att det är lite, att det var lite liksom bekvämt att ta en sån spelare. Men jag hade honom som etta på lista hela tiden och det har ju visat sig vara en otrolig förstärkning. Alltså lite så att säga, ovan ut första träningsmatchen, vilket inte är konstigt. Han kom från en klubb som i Turkiet spelar en annan typ av fotboll. Han var inte riktigt fysiskt redo. Men sen han blev fysiskt redo så har han varit ett monster på högerkanten. Jag trodde absolut inte att han skulle ha den offensiven som han har haft än så länge. Jag trodde han skulle vara med en balanserande kraft som kunde vara mittback ibland och sådär. Men han har haft en fysik som har varit jättebra. Han har varit visat inläggsspelet. Men det är inte så att Henrik Rysum älskar den typen av inlägg egentligen. Men man har både Botheim och Kristelin som centrala anfallare så behöver man ju ha med av det spelet. Och är fantastisk inläggsspelare sen tidigare till vänster, men Stryger Larsen har gått upp och varit nästan lika bra på högerkanten. Det trodde jag inte, så att jag tycker att han är fantastisk, helt enkelt. Mm. Vilka var de mer sticker ut? Ja, men om man ska säga den som kanske har gjort mest avtryck så här långt så är det väl Tobias Gulliksen i Djurgården som liksom har skapat väldigt mycket rubriker både för det han har gjort på planen och liksom lite så saker utanför. Så att, hetas de inte annat? Ja, men det får man ju säga. Det har ju snackats i över en vecka här nu om honom. Liksom. Så att, har vi något nytt att gräva fram där? Nej, men nu får det väl ändå vara men det snackas ju för mycket om det här, att han gjorde den här lilla grejen. Det var ju, jag tycker Alexander Isak sa det väldigt bra. Det är väl ingenting. Det här gjorde jag när jag var 17 på Tele2 Arena liksom, att avdramatisera det. Och grejen var ju att både Isak och Gulliksen gjorde lite med glimten i ögat. Det var liksom inte såna här hån eller något sånt. Utan jag tyckte det var ett helt perfekt liksom, lagomt hån. Och jag menar, supportrar får väl ta det också, att spelare gör sådär, tycker jag. Det liksom, vi har väl hänt andra grejer i tunneln och sånt där. Spelat musik i omklädningsrum som kanske ansätts vara provocerande. Sebastian Larssons Vamos mot Malmöbänken, det var ju liksom... Ja, men det är det man vill ha. Då kan liksom inte alla supportrar bli helt... Alltså, jag fattar att man blir irriterad, men alltså, mordhota honom. Liksom. Alltså, det får man lägga ner, för då kommer det bli en tråkigare... Allsvenskan. Ja, men jag tänker det är ändå derby, det ska ju vara känslor. Sen behöver det inte vara Grekland alla gånger. Det kan vara lite lugnt, men lite lagom firande. När vi ändå är inne på Djurgården, vi pratade Malmö. Kupplottningen, det är ju stora händelsen. Inte själva kuppfinalen. Det är inte faktiskt... blev Stockholm. Har Malmös lobbyorganisation jobbat hjärnet? Ja, det kan man ju, ja, absolut. Det kunde ju inte bli någon annan. Nej, men jag kan respektera den liksom, den lite furbo-grejen som de körde, Pontus Jansson och Isak Istelin. Så de var ju väldigt förberedda och hade visst vad de skulle säga. Så absolut, de har ju satt press på ett oerhört bra sätt. Sen att spela på 1 maj känns lite skevt, som är ju en helgdag på det sättet. Ja, det förvånar mig lite att spela, att man har, men det kanske brukar vara allsvenska matcher, jag vet inte. Men det förvånar mig lite. Men annars så ska det bli en otroligt kul match. Och jag menar, hade matchen varit på bortaplan på Tele2, det är den enda matchen i Allsvenskan eller mot ett allsvenskt lag där Malmö inte är ett solklara favorit, är ju borta på Tele2. Nu när det är hemma så blir det ju precis tvärtom. Hur bra än Djurgården har varit på försäsongen så är ju Malmö, skulle jag säga, 70% är favoriten när det spelas på stadion, skulle jag säga i alla fall. Ja, det kanske hade varit lite roligare av den anledningen om den hade hamnat på Tele2 då, vilket den ju nu typ i princip inte kunde göra, men det kanske hade jämnat ut oddsen lite då inför den här matchen. Mm. Vi får se. Djurgården har haft det hyfsat bekvämt mot Malmö jämfört med andra motstånd. Vi ska prata lite om våra tabelltips som naturligtvis är gedigna. De har dykt upp på olika forum och grejer, och det är väl inte så jättespännande i toppen. Nej, alla har väl bestämt man fattade ju att Malmö skulle vara favoriter hela tiden. Och tänkte man, ska man göra något annorlunda? Men så tänkte man igen, nej, men det blir inte seriöst. Man kan ju nästan inte tippa något annat med tanke på att de har 2 startelver som skulle liksom vara favoriter. Så det blir ju tråkigt. Och sen då Djurgården, ja, vi pratade ju tidigare här om att man ofta ibland överskattar alltså cupinsatserna, men det är svårt att gå på något annat än cupinsatser och träningsmatcher och sådär. Så att det får bli Malmö, Djurgården och AIK som trea. Det,
Det har vi alla herrar i studion. Malin sticker ju ut här. Precis. Ja, väldigt originellt. Men Häcken har jag där som tre, AIK som fyra istället. Så det är väl den lilla skillnaden. Också lite för att Boman lämnade ju typ ett facit där innan som Disco var inne på. Så att man vill ju inte köra Bomans tips rakt av heller. Men alltså det är ju svårt. Mitten är ju alltid typ omöjligt tycker jag. Och nu kändes allt, förutom Malmö och kanske Djurgården då, att de var givna ettor och tvåor för många. Men sen... Sen kan det ju hända vad som helst. Alltså, det ska ju spelas om det också, ja. Det ska vi tillägga. Men topp 6 känns ju ganska given. Ja, bortsett från Hammarby. Ja, Hammarby Häcken, när man vet det. Och så kommer ju något överraska också, det blir alltid så. Det är klart att, det är klart att Hammarby, nu vann de ju sig senaste matcherna nu i genrepet, men det är klart att de är lite för högt tippat givet vad de har visat och givet vilken turbulens det har varit i laget. Och som truppen ser ut nu. Ja, och hur dåliga de sett ut i perioder. Men man ska ju inte heller... Om man nu tror på Kim Hellberg på sikt, vilket jag gör, så tror jag att han kommer få ordning på det laget. Jag tror att de kommer vara relativt svaga under stora delar av våren, men jag tror att han kommer komma igång framöver och man ska inte underskatta liksom vad en stark sommar och höst kan göra. Och Hammarby har ju trots allt medel för att förstärka laget. Man har ju dundersvårt schema i början också. Ja, precis. Så att det kan se riktigt illa ut under våren, men jag tror att man måste ändå se det under en längre perspektiv. Det som jag har mest ångest för i det här tipset, det är mycket jag ångest för, men som jag mest ångest för är ju Geis då, såklart. Det är ju så att sex av de 9 senaste nykomlingarna senaste 4 åren då har klarat sig kvar, så det är större chans att man klarar sig kvar än att man åker ut som nykomling. Därför börjar man alltid tippa att minst en av nykomlingarna klarar sig kvar. Och då satt jag då i mitt eget tips då, valde vem länge då ska jag ta VSK eller ska jag ta Geis eller ska jag ta båda. Och ett tag tänkte jag ta båda, skicka ut Värnamo som jag tappat många som helst och så liksom, men landade till slut att Värnamo borde inte kunna gå från femte plats till nedflyttning så att förbi kvalplatsen då. Men Geis är ju, det är mycket möjligt att de får en riktigt fin sån solig start och att alla ser ut som stora idioter efter de har överpresterat då, eller visat upp vilka de är i början av säsongen. Så Geis har jag mest ångest över att det är så många som har tippat ur dem. Liksom. Ja, men alltså, botten är ju, om man tittar nu på det här, botten är ju asvår. Det är liksom många som är väldigt jämna. Så vet man att någon kommer överraska. Något säkert av tippade lagen som ska vara på topp 6 kommer säkert överraska negativt. Sådär, så att, nej, skitsvårt med botten i år. På tal om det då, utropstecken, något tydligt ni ser som kan bli en komet. Det behöver inte vara vad ni har tippat, det kan ju vara någonting ni tänker att men jag tror Sirius är bättre än vad många tror. Eller vad har ni där? Nej, alltså jag tänker mycket på Halmstad BK ändå. Jag är lite svag för dem för att de spelar en fotboll som kan framstå som daterad liksom, väldigt tydligt liksom, klassisk svensk 4-4-2, även för att de kan ställa upp i andra formationer så är det den typen av lagerbackkänsla över laget liksom. Och jag vet att många är lite många tror att HBK kommer falla ur i år liksom. Därför tycker jag att jag har dem som en raket lite när jag sätter dem på 12:e plats eller vad det nu är. 12:e eller 13:e plats. Tia, ja. Ja, exakt. Så att jag gillar att HBK sticker ut när alla andra försöker göra någonting annorlunda och något nytt, eller det som var nytt för 5-6 år sedan, medan HBK håller kvar vid sitt upp med bollen på granat lite liksom, och Naim Mohammed på kontringar och starka ytterbackar och bra zonspel i försvarsspelet, så tycker jag att de på något sätt känns fräscha när de inte är fräscha. Så HBK är liksom, att tippa dem över kvarplats tycker jag är att vara väldigt positiv. De är 30 år gammal, fotboll går i ny cykel liksom, ja, och börjar bli poppis igen. Ja, men jag skulle säga att de är relativt ensamma att spela så numera i allsvenskan. Möjligen Mjällby håller också på att ställa om lite till att ändra om sitt sätt. Och sen är det så att HBK har en del strängar på sin lyra. Det är inte så att de är helt förutsägbara, utan de testa olika saker i sin offensiv som man kan se, och de byter ibland formation och sådär, men de har ändå de här klassiska svenska DNA liksom, och det tror jag kan sticka ut när inga andra gör så. Gjorde den förhållandevis bra i kuppen också, måste vi ju tillägga. Ja, precis. Även första halvleken mot Malmö, och sen så följer de ju igenom såklart, så att ja, HBK. Vi alla har ju Geis att åka ur. Tråkigt såklart för nykomlingen. Jag har ju lyckats trycka in Värnamo som jumbo. Lite av det du pratar om. Jag känner att de tappar för mycket av sin själ med Kim Hellberg och det han tar med sig och vad de tappar i övrigt också. Så att det blir tufft. Sen tror vi ju på Västeråsen då, någorlunda, ledd av Kalle Karlsson. De gjorde ju väldigt bra mot Bayern där.
jag känner kanske att man kanske trodde lite för mycket, trott lite för mycket på dem i och med att man blev bländad av den här fina matchen mot Hammarby. Sen har de lite stagnerat. Sen har de ju rätt hyfsat lagbygge. De fick ha kvar Patrik Åslund. De får ha kvar Patrik Åslund alla fram till sommaren. De har pengar att förstärka med. De har gjort en del fyndvärvningar och sådär. Så att ja, men lite att man kanske hade en övertro där på dem just när man var på plats och såg dem mot Hammarby. Men ja, vi får väl se. Ja, men de har ju gått lite upp och ner sedan dess. Inte lika stabilt, men har ju ändå gjort en del bra värvningar. Mm. Det är ingen på Sportbladet som vågar tippa Kalle Karlsson ur. Ex-kollegan ur. Men Brommapojkarna har nu alla tre skickat ur Allsvenskan. Ja, men det är ju ett problem. Liksom. Alltså, grejen är att varje gång man tippar ut lag så kan man ju tycka att det ser idiotiskt ut. Men då ska man också välja ett annat lag och åka ur istället. Mm. Men det är klart att BP har ju med Olof Mellberg ett grundspel även under 2023 som var jävligt bra. Liksom. Brommapojkarna borde ju fått ut mycket mer av sitt så att säga, övertag och sin dominans i vissa matcher än vad de fick poängmässigt. Fick inte riktigt betalt för det de gjorde ganska ofta. Men sen är det så att de tappade trots allt. Elit Charlton och tappar, Oskar Pettersson tappar sedan i Nossa. Lagkaptens Ögar. Ja, precis, Ögar också. Exakt. Även för de har fått in Bukandra som jag tycker är väldigt bra. Men det är trots allt väldigt många namn som har försvunnit. Starka namn som satsar. De är väldigt bra på danska ligan efter Alexander Jensen. Och de fortsätter in från danska andra ligan. Intressanta namn där. Liksom, så att som Christensen och Jakobsen heter han väl. Och så där, som ser bra ut. Jag såg faktiskt BP möta Giffarna nu i helgen i deras genrep. Och de ser ju stabila ut. Paja Pitschka tror man säger, var sittande mittfältare och styrspelet och de dominerar matcherna, så att det kan vara liksom ett kardinalfel givetvis att många har satt BP som på nedflyttning, men det är ju trots att man måste välja något lag någon gång och de har tappat väldigt mycket spets, mycket ansvar på sånt som Vasic att leverera poäng och så. Vad i form av negativa utropstecken heter inte frågetecken eller möjliga lag som man inte ska tro för mycket på? Vilka känner ni det skulle kunna vara? Det är väl Värnamo som var inne på som förmodligen kommer stå för det största raset då, i tabellen om man jämför med att de var femma i fjol. Annars... Nej, men Göteborg är man ju så här osäker på vad man har. Ja. De värvade Paulus Abraham nu, men det är väl ingen chansning för Ola Larsson känner ju honom väldigt väl och sådär. Men ja, har de tillräckligt med offensiva spelare? De har haft en del skador nu på försäsongen. De har tappat en del spelare som de har sålt. Och Bångsbo var väl ingen dunderstjärna i Allsvenskan, eller han väl aldrig bli. Men de fick ju rätt mycket för han också. Men ja, det de räddas av tror jag det är att Gustav Svensson fortsätter kommer vara väldigt bra. Men som sagt, en del skadeproblem. Det kan bli en tuff start för Blåvitt. Så att, det är väl dem då. Sen Norrköping tror jag att de kommer få ordning på. Men sen hur de kan också få en ganska tuff start tror jag. Min tes under hela vintern har egentligen varit att vi har bara två tydligt riktigt bra lag just nu i Allsvenskan. Alltså det är Malmö och Djurgården. Att de här lagen som hotar med Europaplatserna har alla byggt om ganska mycket och är svagare än förra året tror jag. Det gäller Elfsborg, Häcken, Hammarby. AIK är såklart bättre än förra året, men de kommer till exempel trea i mitt tips för att jag anser att resten av toppen är lite, alltså under Malmö och Djurgården är lite sämre än vanligt. Så att alla de lagen egentligen, vi tar AIK, Hammarby, Elfsborg och Häcken, alla de har ju vissa risker att något av dem sjunker längre ner än vad de borde göra. Problemet är att mitten inte heller ser så jävla bra ut. Hade det varit så att det är klart att Kalmar skulle kunna överraska. De är väldigt imponerade av deras trupp. Liksom. Mm. Men jag tror ändå är svårt att säga att Kalmar, Mjällby, så att säga Blåvitt, Sirius eller Norrköping som är den här lite mellansegmentet eller liksom nere i mitten, att de skulle gå så pass starkt att de ändå utmanar något av de här ovanligt svaga lagen mellan plats 3 och 6. Så att, men visst, jag kan ändå se något av Hammarby, AIK, Häcken eller Elfsborg rasa med. Det är ju inte så vågat sagt när jag nämnde fyra lag. Men jag tror absolut att något av de lagen skulle kunna falla igenom. Mm, det var ju genet får man ändå säga i helgen för de allsvenska lagen. Något som stack ut? Något att ta med sig? Det var väl att Hammarby såg rätt bra ut mot cup. Sen vet man inte hur bra de var eller där med finska ligan. Är väl så där halv... taskig får man ändå säga, men det gjorde ju väldigt bra första halvlek, Bayern. Gyll gjorde mål, ett väldigt bra anfall, så det tror jag var viktigt för dem att få den inför Allsvenskan. Och känna lite luft under vingarna. Ja, men typ att känna det här självförtroendet. Jag menar, Djurgården gjorde ju helt fantastiskt också mot Örebro, men det vet man ju inte heller vad nivån ligger på Örebro heller, men det är ju klart att det är aldrig negativt att bara ösa på med mål och vinna igen.
Elfsborg också väl. De kommer väl igång. Ja, de krossade väl HBK 4-0 och sådär. Så att mitt HBK då. Så att det var ju tungt att se. Men nej men så att ja, Elfsborg, det var ju viktigt för dem som ändå haft en rätt kantig försäsong övrigt. Och så har de fått in, du avslöjade ju också att Zanelli är inne nu så att säga. Exakt, nu är jag helt klar och det tror jag får de igång han, så bra han var här i Allsvenskan senast och fått lite mer kött på benen utomlands och sådär, så kan han bli grym tror jag. Kan bli en av Allsvenskans absolut bästa spelare om man får till det. Ja, snacket är att han har sett väldigt bra ut. Så att han har varit med och tränat mycket med laget och sett väldigt fin ut, så att det är väl kul om han kan sömlöst gå in och leverera. Ja. Mm. Slutligen då, någon spelare som ska överraska, som ska dominera eller som kanske ska se mycket bättre ut än vad man tror? Oj. Nej, jag har ju en direkt där som jag tror kommer att bli en succé. Bomman får tänka över helgen. Basumana Touré i Hammarby. Mm. De har ju betalt väldigt mycket pengar för honom med ASEC Mimosa. Priserna från just ASEC Mimosa har ju stigit kopiöst efter värvningen av Odilon och flera andra som gjort succé och sålt så mycket pengar. Så att Hammarby har lagt ner väldigt mycket pengar på honom. Det sägs ju att vissa tror att han är såld redan i sommar för att han är så bra. Nu har han fått vara på bänken senast här. Och lär få komma in i det mer och mer. Inte förvånad om han startar premiären eller om han startar 2-3 matcher in. Så jag tror att han kommer att bli en viktig del i Hammarbys startelva här. Malin, vem ska vi hålla koll på? Ja, det var ett bra svar av Disco ju. Men, och nu känns det lite tråkigt att ta någon annan i Bayern. Men jag tar det för att jag fick frågan av deras klubb-tv där på upptäcktsträffen vem som skulle överraska. Och då sa jag Dennis Gyl. Så det är ändå någon jag har sett lite som jag också tycker har sett bra ut. Så jag svarade. Mm. Ja, men jag landar då i, jag tycker att Erik Brokander är en väldigt bra och underskattad mittback i en allsvensk sammanhang. Jag har varit i Turkiet nu i flera år och spelat mycket också. Tillbaka i allsvenskan. Jag trodde han skulle kunna gå till en ännu bättre klubb. Han är bra med fötterna, han är bra i det klassiska närkampsspelet, duellspelet, bra spelförståelse. Så jag tycker det var en stark värvning av BP för innan som mittback. Så jag så är han för samma stad som jag också, så att Erik Brokander. Gammal polare. Nej, han är väl på tal om lobbyverksamhet. Han är väl minst 10 år yngre med. Så det kan man inte tro. Hörrni, tack för att ni var här. Ni kommer ju tillbaka. Ja, verkligen. Ja, vi kör ju 3 gånger i veckan. Ja. Mm, det blir mycket poddar framöver på Sportbladet. Det blir härligt. Det blir jättehärligt. Ja. Och bara ett par dagar kvar till Allsvenskan. Härligt. Hörrni, tack till er som tittade också. Vi hörs ju imorgon igen för er som kollar det här på måndag. Tack! We'll be right back.